21.31 har jag förberett den redan, och delen i alla fall. Så ser ni den här. Pi plus 1 dividerar andra del i kvadrat, parentes i kvadrat. Och det är samma sak där, men det är minus 1 istället. Pi minus 1 kvadrat. Okej. Okay. Så vi skulle... skulle utveckla den och sen förenkla följande uttryck. Jag vet inte, det finns olika sätt att lösa den, men jag ska lösa det enligt den som jag skulle göra det själv. Så gör jag det. Det finns en regel i potenslagarna som säger så här: pi plus 1 plus 1 i kvadrat och sen 2 i kvadrat. De blir lika. Tekniken. Förlåt mig för det. Och sen har vi den andra också. Pi minus 1 i kvadrat. Och sen 2 i kvadrat. Så. Och ser ni att det finns det redan där. Vad heter den? Kvadreringsreglerna. Och sen vi har samma. Vi har samma nämnaren, så det är lika bra att lägga den där. 2 upphöjt till 2 är 4. Och sen fixar vi den som är uppe. Ska vi titta. Så har vi, det här är C-nivå, så gör jag lika fort som möjligt. Så P upphöjt till 2 plus 2P plus 1. Det klarar ni redan. Minus i parentes där. P upphöjt till 2 minus 2P plus 1. Så, sen för kort gör vi ännu mer. Så ser ni att den här och den här blir blir noll. Och sen den här också och den här blir noll. Så den som är kvar är 4p dividerat med 4, så får vi bara p som är svar. Det är bara det svaret. Alltså den här är lika med p. Helt enkelt. Det är bara den, inget mer. Okej. Den andra är lite svårare, men det finns en knep i matematik som säger så här. Den här delen, man kan göra om det på något sätt. Den här kan jag göra om på det här sättet. K minus 2t upphöjt till 2. Så, i parentes, minus 1. Och sen tar jag 1 hack, så, i kvadrat. Det är exakt samma, den där. Varför valde jag k minus 2 upphöjt till 2? Därför att jag har också exakt lika där. Så kanske jag kommer att få lite. Jag har inte gjort det här. Jag har inte löst den här innan. Så, jag hoppas att ni hänger med. Och vi får se. Var tar oss. Okej, då har vi, ska titta här nu då, B skriver jag där. Så har vi 4t upphöjt till 2 plus, jag ska inte utveckla den än så länge, så skriver jag som där k minus, jag har en bra känsla att det kommer att vi ska se, den här tekniken funkar inte, och fy. Jag skulle kunna flytta den här istället då. Där. Så. Och då börjar jag där istället. Okej, vi får se om det blir bra. Tar vi B. Och det är lite lättare. Så har vi 2t upphöjt till 2, så blir det 4t upphöjt till 2. Jag skulle inte göra den där som jag såg. Så skriver jag plus. K minus 2t upphöjt till 2 i kvadrat. Så har jag den. Och sen den här är kvadratsreglerna, så har jag negativ före. Så skriver jag under här. K minus 2t i kvadrat. Och sen har jag i kvadrat också.
Precis, därför att det är kvadratregeln säger så här. X plus y. Exakt samma i kvadrat där. Alltså x upphöjt till 2. Alltså den där. Den här hela är min x just nu. Och den 1 är min y. Och sen, därför att det är minus så har jag minus 2. Multiplicerar med mitt x där. Så k minus 2t i kvadrat. Och sen multiplicerar med 1 också. Det är inte jag som är trött. Det här. Och sen. Och den här är hela parentes där. Och sen plus 1. Det sista är plus 1. Okej. Då så. Och det förenklar vi. Då har vi är lika med 4t upphöjt till 2 plus nej, ska ändra igen. Okej, hoppas att ni nu kommer det. Här vi hoppas jag att det blir bra. T upphöjt till 2 plus k minus 2t i kvadrat och sen parentes i kvadrat. Och sen negativ här. Vi har negativ där så har vi minus k minus 2t i kvadrat också. Och sen vi har negativ negativ. Om vi har negativ där också så har vi plus 2k minus 2t i kvadrat. Och sen vi har positiv där. Så har vi minus 1. Och som ni ser, den här försvann ju. Den här hela, den där är 0. Så har vi 4t i kvadrat. Jag ska förenkla den här nu. Plus 2k minus 4t i kvadrat minus 1. Så den här blir 0 också. Så till sist 2k minus 1. Det där är svaret. Det är synd att tekniken funkar inte, men jag hoppas att ni hängde med i alla fall.